Erik, varför har ni valt att fokusera så tydligt på medfödda mitokondriella sjukdomar? Ja, det är flera saker. För det första så är det här ett område där det behövs nya behandlingar. Det finns i stort sett inga. Sen är det så att vi har jobbat med mitokondriell medicin och forskning omkring det i mer än 20 år tillbaka. Så det här är ett område som vi kan väldigt väl och vi kan mekanismer bakom många av de här sjukdomarna. Och den tredje anledningen är att det här är ovanliga sjukdomar där det finns möjlighet att få särläkemedelsstatus. Det innebär att det går snabbare att ta de här projekten genom klinisk utveckling. Det kostar mindre riskfullt och väl på marknaden så kan man få läkemedelspriser som i genomsnitt är 5 gånger de som man normalt ser på vanliga läkemedel. Och om vi först kollar på era kandidater i klinisk fas så meddelades det nyligen att ni fått er ansökan om planerad klinisk studie med kandidaten KL1333. Vad handlar den studien om? Den studien har 3 delar. Avsikten är till att börja med att titta på en dos och se att det är säkert och se hur läkemedlet beter sig i kroppen. Det här överbryggar en tidigare studie som jag har gjort. Sen har vi som nästa fas att ge fler dos, det vill säga att då ger man först lite lägre doser, sen stigande doser under en kontinuerlig period utav en vecka för att återigen utvärdera säkerhet, tolerabilitet och hur läkemedlet beter sig i kroppen. Och sen har vi en tredje del på den studien som handlar om att titta på motsvarande hos patienter också med medfödd mitokondriell sjukdom. Och sen tidigare har ni genomfört en klinisk studie med den här kandidaten. Vilka slutsatser drog ni därifrån? Ja, den studien visade att läkemedlet är säkert, det är tolerabelt. Vi såg lätta biverkningar på de absolut högsta doser hos några utav de friska frivilliga. Och sen betedde sig läkemedlet som förväntat. Vi hade positiva resultat när det gäller det som kallas för farmakokinetiska undersökningar. Ett längst framskridande projekt är Neurostat inom traumatisk hjärnskada. Hur fortskrider det projektet? Ja, det är förberedelserna för vår nästa effektstudie som är planerad för nästa år, 2019. Fortskrider väl. Vi har fått positiva gensvar i läkemedelskommittékontakterna både i Europa och i USA vad det gäller designen av vår studie, de planerade mätvariablerna som vi ska ha. Vi har nu särläkemedelsklassificering både i Europa och USA och det hjälper oss i de fortsatta kontakterna också. Och vi söker nu aktivt så kallade mjuka pengar, alltså icke-utspädande medel för att delfinansiera projektet också. Och hur ser de framtida målsättningarna ut för projektet? Ja, vi tänker då starta en effektstudie under 2019. Vi beräknar att den studien kommer ta ungefär 2 år att göra. Och därefter, förutsatt att det ser positivt ut, så kan vi gå in i den slutfasen, det vill säga den sista studien innan vi söker marknadsgodkännande. Nyligen så ingick ni ett avtal med amerikanska BridgeBio inom NVP015-programmet. Vad innebär det avtalet för er? Ja, det är för det första en väldigt positiv och en tydlig validering av vårt projekt NVP015. BridgeBio är en väldigt erkänd läkemedelsutvecklare. Man har en särskild modell och tittar efter projekt utav den här typen för speciella sjukdomar också. Det är också en möjlighet att utveckla läkemedlet inom en sjukdomsgrupp, Leber sedentär opticus neuropati, en sjukdom som ger blindhet framförallt hos män i 20-40 års åldern, med lokal behandling. Och det här påverkar inte resten av projektet utan det är en extra möjlighet till intäkter för våra upptäckter. Och vad skulle du säga är de främsta fördelarna med att få in BridgeBio som partner? Jag tycker i tillägg till valideringen av projektet och möjligheten till ytterligare intäkter så visar det här på att vi kan göra affärer. Affärsutveckling är en viktig del av vår verksamhet också. Ni har även som avsikt att utlicensera andra delar av NVP015-projektet. Hur ser du på förutsättningarna på den här punkten? Jag tycker de är väldigt goda. Vi har sett väldigt positiva resultat i NVP015-projektet. Läkemedlet som vi har valt ut som vår
läkemedelskandidat, NV354, ser väldigt lovande ut i de tidigaste försöken, både när det gäller hur läkemedlet beter sig, men också i de första experimentella studierna. Vi har också, förutom BridgeBio, ett samarbete med Children's Hospital of Philadelphia omkring att använda läkemedel för kemiska hot, det vill säga den typen av skada som vi tittar på när det gäller mitokondriella sjukdomar. Den kan också uppstå till följd av stridsgaser eller olika kemikalier, till exempel vid en katastrof i den kemifabrik. Och där har vi stöd genom forskningsmedel från National Institute of Health, eller Counteract i USA. Och vi har också gott stöd för en vidare utveckling inom MVP-015-projektet genom forskningsstöd som har kommit ifrån Department of Defense i USA, till stöd för det samarbetsprojekt som vi har också inom det området med CHOP i USA. Så att det ser väldigt lovande ut. Och sista frågan då, vad kommer fokus ligga på framöver för er? Fokus kommer vara att starta KL1-333-studien som vi räknar med då inom de närmaste månaderna. Godkännandena ifrån myndigheterna är redan på plats, så vi väntar med att kunna ta in den första friska frivilliga i den studien. Så det är en viktig del. En annan viktig aktivitet är de fortsatta förberedelserna och sen då igångsättandet av Neurostat-effektstudien under nästa år. Och jag skulle säga att den tredje är fortsatt intensiva aktiviteter omkring vår affärsverksamhet med fokus då på att utlicensiera NV556 mot fettleversjukdom under första halvan av nästa år. Eller kanske till och med i slutet av detta år. Tack för det, Erik. Tack så mycket.